Men det var 50-talet. Vad händer nu då? Jo, kära ni, kära barn, nu tar vi oss för helskotta in till 60-talet. En sorgens dag tyvärr, kan man säga det är för Disney. År 1960, redan under 60-talet, fick Mr. Disney lungcancer och dog 1966. 1967 gjordes filmen Djungelboken och blev Walt Disneys sista film. Han avled under produktionen och togs då över andra i Disney-kompaniet. Vad står det i tidningen här då? Extra, extra! Extra, det är en gatpojke. Extra, extra! Walt Disney död! Farmed Carrier ends at 65. Ni får ursäkta min engelska. Wizard of the Fantasy Walt Disney died. Om man ska översätta det på engelska blir det ju Walt Disney död. Skaparen och karriären i ålder av 65 år gammal. Trollkarlen, fantasins trollkarl eller trollkarlens fantasi, Walt Disney är död. Och det var ju lite synd. Han blev ju rädd, han blev, jag kan tänka mig att han blev rätt så hostig där i slutet liksom. Det ser man ju. Det finns någon film också när man är, när finns det, kommer inte ihåg, det finns någon film om det när han Disney skulle göra produktionen av Mary Poppins, när han ska försöka övertala den här Mary Poppins skapare, vet jag, att överlämna sin karaktär Mary Poppins till honom då, för han ska göra film om det då. Då han är ju väldigt så här krasslig och så här liksom så alltså. Så det är lite rörande faktiskt, men så är det. Så där. Men det var 60-talet. Nu är Disney död. Nu är han så död som någon levande människa kan bli. Så tar vi oss till 90-talet. Här blir spacat. Jag kommer till det här sen. 90-talet, Disneys guldålder. 1994 kom kanske Disneys allra största film någonsin, enligt mig då. The Lion King, eller Lejonkungen då. År 1995 kom Disneys allra första helt datanimerade film, Toy Story. Det är ju, ja, ni ser ju själva, Toy Story. Så jag lärde, ja, det var här kände jag för att vara lite rolig, vet du. Den där bilden, jag ville hitta en bild när han bara sa: "Du är en leksak! Du är inte riktigt bara stark, du är en action för djur." Ja, jag skulle bara hitta en bild när han säger det, men det blev en hela punchline, vad han säger på svenska. Han säger typ såhär: "Du är..." Ja, just det, han är bara stark när han typ säger: "Ja, och du min vän, har förstört kontakt med rymdcentralen. Du är en leksak! Du är inte riktigt bara stark, du är en action för djur. Du är ett barns leksak! Du är en tvär och bitter liten man. Jag tycker synd om dig. Farväl." "Jag drar åt skogen, Pälsepupp", eller vad han säger. Ja, här. Ja, Lejonkungen. Ja, jag skulle hitta en jättepassande bild. Men jag tyckte de var så fruktansvärt tråkiga på han och Nala. Det är Disney, det är inte mycket sexscener i det. Men de vill ju inte erkänna det. Men du hör dig för fan om du letar ordentligt på YouTube. Jag skojar inte, ni kommer hitta. Skriv bara Disneys teori, alltså Disneys teorier, så hittar ni sjukt, sjukt mycket. Vad står det här då? I think the condom broke. Det fanns någon annan sån här, det fanns någon annan sån där stor faktiskt. "Oh, do this broke? No, keep going." Det var roligt. Det finns ju till och med en teori, kort teori om att, Disney, att vad är Nala och Simba ska vara sett med varandra ju. Att Simbas pappa Mufasa skulle vara pappa till Nala. Sen finns det de som påstår att men nej, Scar måste vara pappa till Nala. Det är så här teorier, jättegalet. Men det finns ju till och med såhär, vad var det, typ, de så här, typ djurexperter som hade konstaterat att de måste vara släkt för att det funkar så, typ i lejonvärlden. Så lite inavel där. Men vad är vi människor och dem man ber?
Men här är affär, vi ska kolla på ett filmklipp igen. Yeah! När vi kollar på ett litet kort klipp då om Lejonkungen, reklamen. Eller oss, ja, det är reklam för filmen, men de vill också säga, de berättar lite också om bakom kulisserna hur man gjorde denna tecknade mästerverk. Så vi kastas väl in i det då. Over the years, Walt Disney Studios has taken us on unforgettable journeys, from Under the Sea in The Little Mermaid, to an enchanted castle in Beauty and the Beast, and into a whole new world with Aladdin. Now, for the summer of 1994, Disney animators will take you deep into the wilds of Africa for Disney's 32nd all-new full-length animated feature, The Lion King. It's an extraordinary original story about a heroic young cub named Simba, destined to become king of the jungle. To create a cast of realistic animal characters, Disney's artists drew inspiration for their work by sketching and studying the real things. Some of their subjects were even invited right into the studio. Big kid. With 7 original songs by pop superstar Elton John and Aladdin's Academy Award-winning lyricist Tim Rice, The Lion King will take you on a journey to a dazzling new world of adventure. Sommaren 1994 från Walt Disney Pictures. Yeah! Det var helt enkelt om Disneys Lejonkungen. Jag kommer ihåg att jag har sett det här klippet faktiskt på en och en av mina VVS. Jag älskar den här scenen när han berättar ju där på engelska. Till och med några av djur de ritar, ja ni såg ju den, de ritar till och med av djur. Jag ser verkligheten för man skulle få in det här. Man skulle få in den här känslan, det skulle vara så verklighetsroligt, vet du. Och min favorit är ju den här när någon tar in ett riktigt lejon in i studion. Jag bara tänkte så här, jag hoppas verkligen att man gör bra försäkring, att era advokater kan försvara det. Jag bara tänker så här, liksom det är så här, tänkte så här, det är vid domstolen. Vad stod i ditt journal? Lejon anföll mig. Hur ska jag, vet du, min advokat försvara mig mot det här då? Ska jag skylla på Disney Production eller djurparken? Men det var lite kul faktiskt om att de har gjort så. Men det är kul med de här. Det är kul med det här med Lejonkungen. Det är faktiskt den filmen som gjordes eller som kom ut när jag föddes. Jag är född 1994. Ni vet ni det i alla fall. Så det är. Det är en av mina favorit Disney-filmer. Den är ju tidlös, tycker jag. Den går ju aldrig att ta slut på den. Den kan man ju titta på. Det tror jag barn, det tror jag att den tror jag ju såklart att den kommer ju att den kommer ju för, den kommer ju barn och vuxna att se sen när vi långt har dött. Det är ju bara så, det går inte att förneka. Det kom ju en remake 19, förlåt, det kom ju en remake av Lejonkungen 2019. Och som sagt, jag vet inte hur många jag har hört från YouTube-recensioner som har satt om den jäkla filmen. Helvete. Det är verkligen den från 2019. Det är verkligen bara datanimerade. Alltså, vad fan ska man säga? Det är verkligen alltså, herregud. Ja, jag har sett den 2 gånger på bio med några av min personal. Jag sitter och sover gör jag nästan, men jag vaknar nog med när Scar kommer fram. Även om han ser otroligt damaged ut så ser det väldigt härligt att titta på den. För den är, jag fattar, det ska vara verklighetstroget och det ska vara så wow, men det blir lite, ja, men det är verkligen som att de har verkligen bara så här, de har gjort det för verklighetstroget. Så jag tycker, nej, 1994. Fuck yeah, 2019. Fuck you, never again. Nej, jag vet inte bäst. Corona, eller vad tycker ni? Vilket är bäst? Är det Corona 2020? Eller är det 2019, Lejonkungen, remaken?
Skriv i kommentarerna vad du tycker. Jag vet inte, vad tycker du? Skriv i kommentarerna vad du tycker. Men i alla fall, det var det. Nu ska vi ta oss till det sista årtalet. Det sista andetaget. 2021.